Och fira, det ska vi göra här ikväll, för Unison Music fyller ju 10 år i år. Cecilia Nedgård heter jag, och när jag startade Unison Music så var min målsättning att alla skulle få lära sig sjunga som ville det. Oavsett vad man gillar för typ av musik, eller vilken nivå man låg på, eller vilka ekonomiska förutsättningar man hade. Och så vill jag att alla skulle känna sig välkomna till Unison Music. Och nu så vill vi välkomna er här idag med Kens Sverige. Tillsammans med några sångelever, kören. Vi har Kenneth på bas och Mårten på gitarr. Välkomna in. Välkommen, välkommen.